55-klubben och Dalatravet tackar för ert stöd. Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Starten har gått invändigt. Nummer 1, Lysjö Mocka. Galopper för nummer 8, Joker CK. Ett Lysjö Mocka enkel till täten utifrån provar 6, Gärdsjö Aragon. På väg fram upp utvändigt om ledaren. Där bakom har vi nummer 2, Guli Rubin. Följt av 3, Klackvilja. Ut i spåren 5, Åserudvilja. Längre ner i spåren även nummer 4, Brenneblissi. I andra spår längre ner 9 U är Faxe. Följt av 10 Guli Torokotta Joker CK. Ett Lysjömocka där framme i täten på väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet. Det har gått undan ordentligt där framme. De inleder på kilometertiden 1.21. Stentufft tempo inledningsvis. Vi har en bit ner i andra spår nummer 5 Åserudvilja. Följt av nummer 3 Klackvilja. Längre ner 2 Guli Rubin kvar i tredje spår, allt jämnt 4 Brenneblissi. Galopperar 4 Brenneblissi. När vi ska ut på den bort till långsidan, allt jämnt så brisar hon på det framme nummer 1 Lysjö Mocka. Har öppnat upp en stor lucka ner till nummer 5 Åserudvilja som är uppe som tvåa. Kommer till varvet alldeles strax, det gör ledande nummer 1 Lysjö Mocka, gör det på 1.22. 5 Åserudvilja fram där bakom som tvåa. Vi hittar som tredje nummer 3 Klackvilja där bakom även nummer 2 Guli Rubin. På väg in i den sista svängen då när nummer 5 Åserudvilja är i ordentlig närkamp med nummer 1 Lysjö Mocka. Med som tredje nummer 3 Klackvilja. Vi har där bakom utan lucka nummer 2 Guli Rubin. Fram via spåren 9 UR Faxe. Längre ner också nummer 10, Guli Tor. Fram invändigt nummer 2, Guli Rubin. Kommer där med upploppet kvar. 5 Åserudvilja där framme i täten. Har greppet om det här. Galopp för 9 UR Faxe också för 10 Guli Tor. Där framme finns nummer 5 Åserudvilja med klart grepp om det här. 5 Åserudvilja! Vilja och Christian Malmin. Tvåa nummer 8 Joker CK och tre nummer 10 Guli Tor. Ordningsföljden 5, 8 och 10.
Åsrud Vilja är uppförd av Tor Örjan Johansen. Det är stall Vilja som äger. Tor Örjan Johansen tränar och Christian Malmin körde till segern. Segertiden 23:04. Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, det där var en prestation det där i regnigt höstrusk. Så vinner Åsrud Vilja på en kanontid. Grattis Hitsan. Ja, tusen tack. Ja, vad säger du om prestationen? Nej, det var väldigt bra. Det blev köring från start och jag valde att ta lite på säkerheten. Det blev lite små marginer där så vi fick vänta av till fältet hade satt sig lite mer och fick köra stille och roligt fram och vänta lite. Du är ju väldigt stark och går till mål så det hjälpte att köra lite på säkerhet. Det är några av de här hästarna som hon faktiskt nästan klädde av här idag. Det är ju V75 härdade hästar här hemma i Sverige. Vad kan du säga om den här tjejen som är 9 år gammal nu? Nej, det är en kanonhäst. Du har ju bägge sina rekorder både på volt och på auto på mellomdistanser på 22 och 20. Så det är en kanonhäst. Du har ju slitt en del med hälsbekymmer och nå verkar fin och fräsch och hon är på väg upp mot toppformen igen och då duger hon mot elitehästarna faktiskt. Hur många stod den bättre hemma i Norge? Det är Ulstrutea som är på höjden men hon ska nog börja få känna det lite nu. Det är så va? Ja, jag hoppas det. Ja, det är bra. Grattis. Tack, tack. Och här har vi också tränaren antar jag. Ja. Grattis. Tusen tack. Ja, vad säger du? Kan du berätta lite grann om den här hästen och bakgrunden till att hon har tänt till nu som 9-åring på det här viset? Ja, tänt till och tänt till. Du har väl varit tänt till livet då? Ja, det har det varit absolut. Men så som hon presterar och är 9 år gammal, det är fascinerande. Ja, hälsa ser mycket bättre ut än på många år och då får vi se hur god hon egentligen är. Vad har du för tankar framöver? Med denna hästen så tar jag ett löp om gången, men det är väl en finale på Bergsåker, är det inte? Ja, du får köra dit då. Kanske det. Grattis. Tusen tack. Ja, hon har haft en makalös karriär, Åsrud Vilja. Hon har tjänat 2,5 miljoner kronor och vinner nu hur enkelt som helst. V64 tredje avdelning. Jag gör det tillsammans med Christian Malmin. Segerdefilering nu med